verksamhet som vi måste bedriva tillsammans med de fackliga organisationerna för att så småningom kunna komma in på livet med alliansen och få förändringar till stånd. Jag vill uppmana då... Jag ser någon som håller upp en synnerligen aktuell skylt där det står om att återupprätta A-kassan och den... Du blir fast i ett modernt slags slaveri medans börsnissarna runkar. Sen så får du slita som en slav för fem. De som inte redan har fått sparken knegar skiten hur sig innan de kan knata hem. För vi alla fyllorna så trampar man då lite längre ner i skuld. Och det där gatto-negro-träsket så rullar kulorna så lunda går det runt. Vi får skulorna och de får fläsket. Tack så hemskt mycket. Och med Stefan Sundström, Sanna Kolstedt och Roland Jansson som artister på skivan. 20 spänn finns i tältet här till höger. Och inte nog med det, Stefan har lovat att efter nästa nummer så ska han signera skivor också. Även Stefan finns på ABF ikväll och på Långholmen där man alltså har en efterfest och man kan köpa biljetter av 50 kronor till Långholmsfesten. Den börjar 7:30 ikväll och håller på till klockan 2 i natt. Nu tror jag att vi har fått hela demonstrationståget på plats. Konkret syns det på en helt frånvarande personalpolitik i stadshuset. Det syns när man nonchalerar alla de fantastiska anställda som jobbar i kommunen. För det är ju så att en bra verksamhet, en bra vård, en bra omsorg och en bra sjukvård kräver att alla är med. Kommunalarna behövs om vi ska utveckla vård, omsorg och skolan i den här stan, precis som på alla andra ställen. Så är det, kamrater. Nu kommer jobben här i Stockholm. Det läser vi om varje dag. Jag tror att det är många av oss som ser att jobben blir fler i den här stan, precis som i landet. Men de kommer inte automatiskt för alla. Det är faktiskt så att just nu ökar antalet långtidsarbetslösa ungdomar. De har ökat hela tiden sedan valet. Men den moderatledda majoriteten i Stockholms stadshus tar inte den chansen. Man skulle kunna satsa på vuxenutbildning. Man skulle kunna satsa mer pengar på SFI eller på validering av kunskaper för människor som kommer från andra länder. Man skulle kunna satsa på att stötta unga vuxna för att ge dem en utbildning. Årets första majmärke bär som sagt bilden av Sten Andersson. Hans engagemang är ett engagemang som förpliktigar. Hans engagemang för världen förpliktigar. Stockholm är en internationell stad och har alltid så varit. I juni i år...